Axel trivs bra som sjöman. Han mönstrade på sitt första skepp redan när han var 16 år och tog hyra som lättmatros. Genom åren har han stigit i rang och arbetar nu som andra styrman eller konstapel som det också kallas. Det är hans arbete att hålla ordning på provianten ombord. Nu har skeppet redan legat i hamn i några veckor. Handelsflottan var en betydande arbetsgivare. År 1783 avlönade städernas redare 38 kaptener och styrmän samt 457 man övrigt sjöfolk. Sjöfolket utgjorde en ansedlig del av kuststädernas befolkning. Livet ombord var hårt och krävande, rent av mycket farligt. Trots det hade befälhavarna ganska ofta sina hustrur med ombord och vid kortare resor hela familjen. Barn föddes under resorna och gavs ibland namn efter fartyg eller geografisk födelseort. Den finska sjölagen innehöll en matordning som specificerade vad som skulle ingå i en sjömans kost. Befälhavarens kost kunde framstå som rena lyxen i jämförelse med vad sjömännen kunde förvänta sig. De stora segelfartygen förde med sig den mesta maten för resan från hemmahamnen. Vid långfärder ingick också levande djur för att man skulle få färskt kött som omväxling till det konserverade, saltade eller rökta. Ombord på fartyget var det endast befälet som bodde någorlunda bekvämt. Befälhavaren hade kakelugn i sin bostad och torrtoalett, i något sällsynt fall kanske en enklare konstruktion med direkt förbindelse till havet. Det övriga manskapet bodde i däckshuset aktar om fockmasten, alltså den förligaste masten. Där fanns under- och överkojer, men oftast inget bord. På däcket intill underkojen stod sjömanskistorna som innehöll allt en sjöman ägde. Det är svårt för kaptenen att få tag i ny last och det är inte lönsamt att segla vidare med tomt lastrum. Men det är heller inte bra för moralen ombord att skeppet ligger overksamt så länge. Senast igår rymde Gustav, en yngling som mönstrade på samtidigt som Axel. Men han blev genast fasttagen av hamnpolisen. Axel undrar vad Gustavs straff kommer att bli den här gången. Det är nog tur att just den här kaptenen är en redig och rakryggad man. Största delen av besättningen på de österbottniska skutorna var lokala män. Då dödsfall och rymningar var ganska vanliga under de långa resorna kunde besättningen på de återvändande fartygen vara ganska blandad. Fregatten Gustav Adolf återvände till exempel i juni 1796 till Vasa med 3 spanjorer och en svart amerikansk man i besättningen. För att undvika att besättningsmännen rymde tillsatte befälhavaren ofta en nattvakt som skulle se till att ingen avlägsnade sig i nattens mörker. Men det hände att manskapet rymde i alla fall, ibland i sällskap av nattvakten. Finska och svenska sjömän var uppskattade på den internationella marknaden och hade sällan problem med att få nytt arbete, nästan oavsett i vilken hamn de befann sig. Men många försvann i okända äventyr och måste i sinom tid konstateras försvunna genom anteckning i kyrkoböckerna.